jag löp mig själv flera gånger för jag tänkte det måste vara en dröm. Och det känns som en evighet som jag bara ligger stilla. Sen springer det fotsteg upp för trappan. Jag blev riktigt rädd. Kvinnoskrik som var något tragiskt hade hänt. Men det här är inget mänskligt överhuvudtaget. Mitt namn är Vilma Bergvall. Och detta är mitt möte med det okända. Ja, detta började då när jag var 67 år gammal. Då jag vaknade upp en natt i min säng. Och så hörde jag en bil som kommer. Vi har ju en gata här utanför där man hör ganska tydligt att bilarna kommer. Så hör jag hur den bildörren öppnas. Sen att den stängs igen. Och vi har ju en altan, en liten trädäck utanför vår ytterdörr. Och då hör jag då tre tydliga steg upp för trappan. Att det sen sätts in en nyckel i dörren. Sen gick fotstegen fram i hallen. Och sen hörde jag fotsteg ut i köket. Och där gick den också runt och fram och tillbaka. Så det lät nästan som att vem det var som letade efter någonting. Och det var samma sak, det gick fram och tillbaka, fram och tillbaka. Så jag var nästan lite sugen på att gå ner och kolla vad det var. Men jag vågade inte riktigt. Sen hörde jag då fotsteg mot trappan. Och då vill jag höra bättre så jag vänder mig om i sängen. Och så fort jag gör det så blir det tyst i trappan. Sen springer det fotsteg upp för trappan. Och jag blir livrädd. Och så hör jag ett flåsande vid sidan av min säng och står precis intill min säng. Och det bara står och flåsar och det känns som en evighet som jag bara ligger stilla. Men jag vågar inte öppna ögonen för jag visste inte vad det här var och det var absolut inte mina syskon för så skulle de inte göra. Och till slut så samlade jag lite mod så jag öppnade eller kisa lite med ögonen. Och då ser jag en svart gestalt med gula ögon. Och de lös som, som solen. Det var jättekonstigt. Tiden som kändes som en evighet så gick till slut den här gestalten ut ur rummet långsamt. Nerför trappan, ut ur dörren, blåste dörren. Ner från altanen, trädäcket, in i bilen och så körde den upp här uppe. Och jag förstod inte riktigt vad som hade hänt. Jag nöp mig själv flera gånger för jag tänkte det måste vara en dröm, en mardröm. Men jag var klarvaken. Men tyvärr så var ju detta bara början på det hela. Efter den natten så kom då nästa natt och då skedde samma sak. Jag kom upp för trappan, låste upp dörren in i mitt rum. Och så fort jag låg stilla så sprang hon inte upp för trappan. Men så fort jag rörde mig så var det som att det var fel. Jag fick inte röra mig. Och jag fick en jättestark känsla av att jag skulle ligga still. Och en gång så rörde jag till mig lite i sängen för jag låg jätteobekvämt. Den var ganska djup, mörk, fast väldigt gäll. Alltså det var lite blandning av både gäll röst och mörk röst.
Man frös fast så fort man hörde den. Jag blev riktigt rädd. Och detta pågick några nätter. Och sen ville jag inte sova i mitt eget rum längre. För jag kände mig inte alls trygg där inne. Jag visste att hon skulle komma varje natt. Det fanns ingen natt som jag kände okej, nu kanske eller personen nu inte kommer. Eller gestalten. Och så jag bestämde mig en natt för att innan jag hörde den här bilen komma att jag skulle in till mina föräldrars sovrum och säga att jag inte kan sova och gå in och sova där. Sen hör jag bilen och då ligger jag på helspänn. När den inser att jag inte är i mitt rum så hör jag ett sånt gallskrik. Och då insåg jag att jag kunde ju vara i mina föräldrars sovrum och vara trygg där. Och utan att du skulle komma dit och terrorisera mig eller vad den nu ville. För jag förstod inte vad den ville med mig. Så var det några gånger till när jag bestämde mig för att gå i mina föräldrars rum innan hon kom. Så var det samma rutin. Men till skillnad från en natt då jag också sov i mina föräldrars sovrum. Men så var dörren stängd och så öppnades den på glänt. Och vid dörröppningen så stod det då en flicka, ungefär den åldern jag var i då. Vem är du, tänkte jag väl. Det känns inte obehagligt återigen, utan vi tittar bara på varandra. Så börjar hon kittla mig, som bara den. Och jag börjar ju skratta, för jag är ju jättekittlig. Men så säger hon med den samma röst som jag har hört innan. Du får inte skratta, sa hon. Och då förstod jag att det var samma person eller samma kvinna som var bara ett barn istället. Jag kände då att jag inte kunde vara trygg i mina föräldrars sovrum heller. För då kändes det nästan som att hon då, eller gestalten, hade kommit på ett sätt att komma in där hon inte kunde komma in innan. Och det var som att lura mig att vara en liten flicka. Och där och då visste jag inte vad jag skulle göra riktigt. För jag ville ju inte sova om nätterna. Så det gav mig väldigt mycket oro och ångest i skolan. Jag försökte ju prata med kompisar. Men det var inte som att de förstod riktigt. Och jag berättade inte för mina föräldrar. För jag tänkte att de kommer också tro att jag bara... att det bara är en berättelse. Och då har min mamma sagt också nu efterhand, varför sa du det så sent? Du kunde berättas för oss direkt. Vi hade inte tyckt att du var konstig eller så. Men det var nog också för att jag inte visste hur jag skulle berätta det. Både jag och min mamma är ju ganska intresserade av det paranormala eller andra och då. Så åkte vi på en hälsomässa. Och där så skrev vi upp mig på att bli spådd av ett medium med tarotkort. Och det som kom upp på korten var att
Det var dags för att huset skulle rensas. Men så fort de gick in i mitt rum så var där en tyngd som de hade svårt att beskriva, men det var som att de sjönk ner, de kunde inte stå upp. Och de frågade mig hur jag kunde sova i det rummet, eller ens vara i det rummet. Och så ville de hila mig från det här, få bort det här energin. Och då stod väninnan framför mig och sen så stod mediumet bakom mig och försökte hila mig. Och så höll jag i någon annans händer, väninnan framför mig. Och då så skulle jag slappna av och försöka se ett ljus i det hela. Och då berättade mediumet där bak att hon kunde se något svart, någon gestalt vid min sida. Och hon sa, det här är ingen trevlig energi. Det är ingen ande. Och jag fick jättemycket känslor när de började hila mig. Och det fick också hon, väninnan som stod framför mig. När man såg, jag såg det här ljuset och försökte tänka att jag var i det här ljuset och att det ljuset spred sig i huset. Och att huset skulle vara skyddat. Men som ett tält över huset. Och så försökte hon leda in den här energin till huset. Men det ville inte alls. Den rörde sig inte från min sida. Det var som att den var fastklistrad. Men till slut så lämnade den då. Kunde känna senare att det kändes ändå bättre. Efter detta kände man sig lite lättare. Idag så känns det bra, tycker jag. Det är inte alls den här obehagskänslan jag har. Men det, på ett sätt känns det som att hon alltid är med mig. För att det är så djupt, det var så lång tid. Lång period det varade. Och jag har alltid undrat vem den här personen är, eller gestalten. Och när jag var liten så kallade jag henne för häxan, för jag tyckte häxor var ju liksom negativt, något som man inte tyckte om, något som var med i spökhistorier och allt möjligt. Det kändes ibland att så fort jag tänkte på henne så kom hon till rummet. Jag kunde känna det runt om mig att nu är hon här. Och det är bara extremt obehag, och det var också som att man tittar över axeln. Där var någon. Och jag var också jätterädd att kolla i speglar, speciellt när det var mörkt, för jag var rädd att hon skulle stå där. Det kändes som att hon stod och tittade på mig. Jag känner inte av henne på samma sätt som jag gjort tidigare efter mediumet varit här. Utan jag tycker att det har försvunnit. Jag har inte den här personen bakom min axel hela tiden. Eller känner det här obehagligt att hon är med mig hela tiden. Utan det är, jag har kontroll över situationen mer. Jag känner att så fort jag pratar om det så blir jag inte ledsen eller berörd av det. Utan jag känner att jag klarar av att hantera det, att jag har mer kontroll över situationen.